Hej och varmt välkomna till den andra föreläsningen i Stockholms läns museums serie 100 år av rösträtt. Och den handlar ju om tre olika kvinnliga rösträttspionjärer. Jag heter Anneli Kurtula och jag är museichef på Stockholms läns museum. Och anledningen till att vi arrangerar den här seminarieserien, det är ju för att vi vill uppmärksamma att det är i år, nu i september faktiskt, är 100 år sedan de svenska kvinnorna fick rösta för första gången. Idag presenterar vi Anna Whitlock, skolpionjär, kvinnosakskvinna och ordförande i LKPR, Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt. Anna Whitlock sägs också vara förebild för Dagmar Friman, huvudkaraktär i SVT-produktionen Fröken Frimans krig. Och den som ska prata om Anna Whitlock, det är Anders Jonsson, författare, bland annat till boken Anna Whitlock, reformpedagog och rösträttsledare. Och innan jag lämnar över ordet till Anders så vill jag säga att det går jättebra att ställa frågor i chatten under föreläsningen. Och så kommer min kollega Lenita Gärde att ställa dem senare efter föreläsningen till Anders. Varsågod, Anders. Tack så mycket. Som Anneli sa så befinner vi oss nu, just nu i 100-årsminnet av de första valen där kvinnor dels hade rösträtt och dels var valbara, och det fanns ingen enskild gemensam valdag utan det berodde på var någonstans i Sverige man bodde. Och nu på lördag så är det exakt 100 år sedan den första kvinnan blev invald. För då hade Sörmlands län val och Elisabeth Tam, godsägare liberal, blev invald. På söndag så är det 100 år sedan den andra liberalen blev invald i första kammaren i Göteborg. Kerstin Hesselgren, hon bodde i Stockholm men blev invald i Göteborg för att i första kammaren behövde man inte bo i den valkrets man blev invald. Och om precis en vecka så var det val i Stockholms stad och då kom socialdemokraten Agda Östlund och högerkvinnan Berta Velin blev invalda. Och sen ytterligare en vecka senare den femte och sista kvinnan, Nelly Tyring från Göteborg, också hon socialdemokrat. Men nu ska jag alltså prata om det arbete som ledde fram till rösträttsreformen och rösträttsrörelsen och Anna Whitlock specifikt. För ett år sedan så utkom jag med en bok om Anna Whitlock, reformpedagog och rösträttsledare. För alla som har sysslat med politisk historia och pedagogisk historia, för att hon var ju framförallt en skolledare, så är hon välkänd, men det har inte funnits någon riktigt bra biografi om henne tills min bok kom. Och som Anneli också nämnde, hon är förebild till Dagmar Friman i Fröken Frimans krig. Men Anna Whitlocks liv skilde sig på väsentliga punkter från tv-serien. Och det är ingen kritik av tv-serien därför att den är inte dokumentär, utan den är inspirerad av Anna Whitlock och tagit vissa inslag. Men Anna Whitlocks liv var i väsentliga avseenden annorlunda än Dagmar Frimans. Men en sak hade de gemensamt. Anna Whitlock tog initiativ till det kvinnliga konsumentkooperativet Svenska Hem som startades 1905, så kom de igång med butiker och som blev Stockholms största konsumentförening. Och alla samhällsengagerade kvinnor i Stockholm och även ut till landet en del, Selma Lagerlöf borta i Värmland, var medlemmar där. Bara kvinnor fick bli medlemmar och bara kvinnor fick handla i butiken. Det är inte bara genom den här tv-serien som Anna Whitlock har blivit mer uppmärksam under senare år. För ett par år sedan så namngavs en gata i Hagastaden som ju ligger på gränsen mellan Stockholm och Solna, fast det här är då i Stockholmsdelen. Och det berodde väl någon gång på att jag satt i stadsbyggnadsnämnden och föreslog det namnförslaget. Men kort lite om Anna Whitlock innan hon blev rösträttsledare. Hon föddes i Stockholm 1852 och på ett hus som ligger rakt nedanför Storkyrkans torn här i bild på Storkyrkobrinken, i ett hus som nu är rivet. Men ni som springer i riksdagsbiblioteket springer faktiskt precis på den plats där Anna Whitlock föddes, i ett tidigare existerande hus där. Hennes pappa vet vi förhållandevis väldigt lite om egentligen, med tanke på att Anna var så viktig person, och även Annas mamma är en välkänd person i Stockholms historia, men pappan Gustav Whitlock. Vi vet i stort sett bara om honom att han var grosshandlare.
att han var en social och trevlig människa, att han var språkligt, kunde många språk, han har varit ute och rest i världen, han handlade med vin och konstverk. Men han var dålig affärsman och han var sjuklig, han gjorde konkurs flera gånger. Han blev ur stånd att försörja familjen och dog då Anna var i övre tonåren. Och vi vet inte heller vad han dog av, så att han försvinner rätt snabbt i historien. Men modern Sofia Whitlock vet vi mer om. Hon var ju tvungen att försörja familjen efter att maken hade dött. Och blev i praktiken förlagsredaktör. Och sen blev hon kassör i Stockholms gasverk, en rätt viktig post. Och så fick hon ett litet arv från en syster som var ogift och avled. Och då satsade Sofie om pengarna i fastigheter. Hon byggde hus för mindre bemedlade äldre kvinnor. Alltså små lägenheter av hygglig standard med den tidens mått med. Och kom att bli en mycket förmögen kvinna. Och det finns på Liljansplan i Stockholm ett vackert tegelhus mitt på raden på den sneda delen av Liljansplan, ett rött tegelhus som heter Whitlockska huset. Och det var då Sofie Whitlocks sista byggnad och som hon bodde i själv. Anna hade en olycklig uppväxt. Hennes första 17 år saknade nästan helt glädjeämnen, om man får tro den självbiografi som hon dikterade. Mot slutet av sitt liv så blev hon övertalad av sina vänner att skriva, låta diktera. Hon var så sjuk så hon kunde inte skriva själv då en självbiografi. Men hon avled ungefär då hon hade kommit till 17-18 års åldern. Så att vi vet hennes egna ord om hennes barndom, men inte hennes egna ord om vad som hände sen i livet. Allt en sporadiskt. Hon hade en 4 år äldre syster, Ellen. De kallade varandra för Hosianna och Hosie Ellen. Det var ett strängt religiöst hem, traditionell ortodox svenska kyrkans lära. Framförallt modern var det väl som stod för den. Anna skriver att Ellen ansågs som både sedlig och söt, medan Anna ansåg sig själv ful och hon uppfattades som osedlig eller bråkig. Så hon var stundtals rent våldsam, skickades till en flickpension i Västerås för att det skulle bli ordning och reda i hemmet och fick överhuvudtaget inga vänner som förstod henne. Hon var väldigt intelligent, kunde läsa. De var 4 år gammal och var intellektuellt väldigt tidigt mogen, men socialt hade hon väldigt svårt för sig. Jag skulle tro, jag skriver inte om det, men lite gärt att gissa, men alltså av beskrivningen att döma så skulle hon kanske ha fått en neuropsykiatrisk diagnos. Det låter nästan som det. Hon ville ta studenten, men modern tyckte det skulle bli för dyrt, så att det fick hon inte. Men istället gick hon en kurs som hette Rosanderska lärokursen, som drevs av ett par kvinnor i Stockholm under ett antal år. Framförallt för kvinnor som hade gått färdigt sin ungdomsskoleutbildning, alltså flickskola eller folkskola, och som kanske ville bli lärare eller hade ambitionen att förkovra sig. Och den lärokursen gav ungefär samma ämnen som man gjorde på i de statliga läroverken, och där fick bara pojkar gå, utom främmande språk, därför att främmande språk var någonting som man lärde sig tämligen bra på de flickpensioner eller med hjälp av de guvernanter som man hade i medelklassen. Så att det, med den övre medelklassens och överklassens döttrar hade ofta kunskap i framförallt franska, men inte alls i samhällskunskap och naturkunskap och sånt. På den här kursen så träffade hon Ellen Key, som var 4 år äldre och vars bakgrund mycket liknade Anna Whitlock. Så Ellen Key tyckte själv hon var ful, hon saknade nära vänner, hon var missförstådd av omgivningen. Hon hade problem med att hon växte upp i ett strängt religiöst hem, men blev religiöst sökande. Hon började inrikta sig med en mer politisk radikal inriktning, precis som Anna Whitlock. Så de fann varandra och kom att bli vänner för livet. Men det var första gången som Anna då vid 17 års ålder hittade någon som hon kunde riktigt bli nära vän med. Sen gick Anna Whitlock, hon var 2 år i Jakobstad som privatlärarinna. Hennes morfar hade kommit från Finland i mycket unga år, så att det fanns släktingar i Finland. Så Anna hade alltid intresse för Finland och som sökte sig till Jakobstad och var där som familjelärarinna i 2 år. Och sen mellan 1872 och 1875 så gick han högre lärarinneseminariet. Det var ju så på den tiden att de statliga läroverken kunde bara flickor gå i. Folkskolan hade ofta en mycket låg standard. Medelklassens och överklassens familjer ville oftast inte sätta sina barn där. De satte pojkarna i läroverket, och så fanns det då
högre flickskolor för flickor som då ofta var alternativet. Och på högre lärarinneseminariet så utbildar man alltså lärarinnor för högre flickskolor och högre samskolor. Inte folkskollärarinnor, för folkskollärarinnor hade en betydligt lägre utbildning och även folkskollärare. Så det var högre utbildning än folkskollärare men lägre än läroverks- och universitetslärare kan man säga. Hon gick ut där 1875 med mycket goda betyg. Stort A i alla ämnen utom i franska. Där hon, jag tror hon hade litet A. Så det kanske var ett skäl till att hon då sökte sig ut i Europa och vistades 2 år utomlands, huvuddelen i Paris, alltså 1875 till 76-78. Kom att i Paris jobba som korrespondent åt Aftonbladet och gjorde en del andra skrivuppdrag så att hon kunde försörja sig. Studerade skolväsendet i flera europeiska länder. Hon åkte runt också i Schweiz och Italien bland annat och studerade hur skolan såg ut. Och där mötte hon också kulturradikalismen, alltså en radikal rörelse som ifrågasatte kyrkans makt, traditionella värderingar och mera politiskt radikal, demokratisk, kvinnans jämställdhet och så vidare, och det kommer att påverka henne. Som jag sa så var hennes hem mycket traditionellt i Svenska kyrkans lära, och under hela sin uppväxt så stötte hon på läror som ifrågasatte Svenska kyrkans andliga monopol. Till exempel mötte hon baptismen i Finland, och så mötte hon då ateism, agnosticism och andra mer radikala strömningar i Frankrike. Sen kom hon tillbaka sommaren 1878 och startade en flickskola. Det här är en tidig bild, jag vet inte när den är tagen, men det är från flickskoletiden i alla fall, där kollegiet är samlat och de två jag kan identifiera är till höger om bordet sitter alltså Anna Whitlock med glasögon, och stående mitt i bilden i ljus klänning så är det Ellen Key. Det fanns både manliga och kvinnliga lärare. Framförallt så tog hon in män i vissa specialämnen, men de fasta lärarna som var mer eller mindre på heltid var väl kvinnor i början. Skolan låg i början i en riven byggnad som ligger i korsningen Kungsgatan, Drottninggatan, snett mitt emot det som är senare blev Pubs bohagshus, och sen flyttade skolan till en bevarad byggnad som ligger bredvid Skandiabiografen på Drottninggatan i samma kvarter. Men här har vi då kommit upp till Kammakargatan bakom Johannes kyrka, där skolan låg mycket länge och där det fanns många flickskolor. Ett lugnt och avskilt läge, därför att det låg ju på en höjd, men i centrala Stockholm. Mera solljus, mindre buller, mindre föroreningar än vad det var ner i stan, men vände nära både till Östermalm och Vasastan och Norrmalm, där eleverna oftast bodde. Det mest utmärkande för Anna Whitlocks skola, det var att den var konfessionslös. Alltså man ska komma ihåg att Svenska kyrkan höll ett järngrepp framförallt över folkskolan, men även för läroverken. Så folkskolan, där lärde man sig att läsa och skriva och att traggla Luthers katekes utan till. Man hade mer än dubbelt så många lektionstimmar i kristendomskunskap som man hade i naturkunskap och samhällskunskap tillsammans. Och detta ifrågasatte Anna, så hennes skola blev konfessionslös. Man tog inte ställning i religiösa frågor, vilket gjorde att man lockade till sig dels kulturradikala familjer, men också många judiska, ofta sekulariserade familjer som Bonniers, Rubensson, Josefsson och så vidare. En del katolska familjer, grekiskt ortodoxa familjer, men också många konstnärer och författare som uppskattade hennes mera radikala pedagogiska idéer. I och med att hon kunde skära ner på religionskunskapsämnet väldigt kraftigt, så frigjorde hon ju väldigt många lektionstimmar. Vi ska komma ihåg att de allmänna skolorna i Sverige, de blev neutrala i religionsfrågor först på 1960-talet, alltså 90 år efter Anna Whitlock. Hon ökade ämnet av naturkunskap, hon ökade ämnet i samhällsvetenskapliga ämnen. Hon var i praktiken först med att införa ämnet samhällskunskap i skolan, även om det då hette medborgarkunskap. Hon införde en diskussionsgrupp där flickor i 12-14 års åldern fick diskutera fritt även politiskt känsliga ämnen som unionen till Norge, men även den brännande frågan varför tenderar unga flickor att så förakta unga män. Och dessbättre så finns det alltså ett bevarat diskussionsprotokoll från några möten i den gruppen. Det är det enda dokument från hennes flickskola som är bevarat, men det har fått låna av ett barnbarn till en av de allra första eleverna.
också mycket mer av praktiska ämnen i skolan, slöjd, gymnastik och så. Det innebar att då skolan sen blev mer utvecklad så kom utbildningsgången i hennes skola var ett år längre än andra jämförbara skolor. Och hennes skola var inte heller några av de billigaste eftersom hon hade så hög kvalitet. Så att det var verkligen så att det var, det gällde ju alla privatskolor, att det var folk som hade råd att betala i den mån de inte fick stipendier, för det fanns hon också. Så det här är inte något lågprisalternativ. 1893 så gjorde hon om skolan till en samskola. Det var inte den första samskolan i Sverige, det var Palmgrenska skolan på 1870-talet, men en av de första. Och här står då en blandad klass vid porten till Johannes kyrka, och hennes skola låg då på andra sidan i kyrkan från fotografiet sett. Och här finns också en del bilder, alltså både pojkar och flickor hade träslöjd. Både pojkar och flickor hade syslöjd. Den första bilden, träslöjdsbilden, var från Kammakargatan. Den här bilden är från då Eriksbergsgatan, dit skolan flyttade 1913. Och pojken i sjömanskostym som sitter här mitt i bilden ska även finnas med någonstans i den här bilden, därför att jag har fått den av en dotter till honom. Den här pojken blev sen flygvapenmeteorolog. De hade hemkunskapsundervisning, och här var det verkligen sensationellt, för det var både för pojkar och flickor tidigt. Och då Dagens Nyheter på 1930-talet skrev en artikel om var kunde pojkar i Stockholm lära sig att laga mat. Ja, det fanns bara två möjligheter, och det var i scouterna och det var på Whitlockska samskolan. De var också möjligen allra först i Sverige, det kan jag inte leda i bevis, men i varje fall en av de allra första skolorna i Sverige som införde sexualkunskap, eller sexualhygien som det väl hette, både för pojkar och flickor, men där i skilda klasser. Vi ska komma ihåg att Sverige internationellt sett var mycket tidigare i de allmänna skolorna, innan dess i de allmänna lärarseminarierna, som var nog en av de första i världen, inom de allmänna skolorna. Men en del av de privata flick- och samskolorna var tidigare än de allmänna skolorna, och Anna Whitlock var möjligen först av de allmänna. Hon bodde hela sitt liv då i Stockholm fram till 1895. Då köpte hon en villa i Djursholm, Villa Glittne, som är bevarad. Och här på bilden så ser vi hennes fosterdotter Helga, sedermera gift Silverstolpe, och en hund. De hade alltid hund. Anna Whitlock var aldrig gift. Det finns enda uppgift om att det skulle ha funnits någon typ av romans. Om det var det eller inte vet jag inte säkert. Varför inte från hennes sida? Karl av Geirstam var en kulturradikal person som var lärare på Whitlockska samskolan och även i andra håll i Stockholm. Han var hopplöst förälskad i henne, och de syntes tillsammans och umgicks under ett och ett halvt års tid. Men Ellen Key har sagt att han gav henne allt, hon gav honom intet. Så att möjligen var kärleken inte ömsesidig. Efter att de hade gjort slut, då skaffade sig Anna en fosterdotter, vilket var då ett tecken på att hon skulle signalera att hon inte var intresserad av äktenskap. Helga hade just varit dotter till en arbetare på Liljeholms stearinfabrik, vars hustru just hade gått bort. Och då frågade de om Anna ville ta hand om Helga, eftersom pappan hade många barn att ta om hand, och det gjorde hon. Det här Villa Glittne är intressant, och nu ska jag glida över till det här med rösträtt. Därför att som ni kanske känner till så finns det många fornnordiska namn på hus, på gator och kvarter i Djursholm. Och det berodde på Viktor Rydberg som ju bodde där. Det var en kulturradikal miljö, och Viktor Rydberg var en av de ledande kulturpersonligheterna. Många av Anna Whitlocks vänner, professorer, lärare, rösträttspionjärer och andra bodde i Djursholm. Glittne var i den fornnordiska mytologin, måste jag läsa innantill här, guden Forsetes tingssal, där han förlikade i alla mål. Alltså Forsete var då den stora medlaren som kunde lösa tvister. Och det är intressant att Anna Whitlock vill ge sitt hus detta namn 1895. Därför, som jag sa, hon var känd som barn att hon ofta skapade konflikter. Hon var arg och ilsken. Hon var inte någon som medlade. Också under sin lärarbana så hade hon, trots att hon var en lysande föreläsare, hade många radikala pedagogiska idéer. Så var hon
förstod hon sig inte på barn. Barnen var rädda för henne, vilket hon var djupt olycklig för. Hon försökte komma dem nära, hon försökte krama dem. Men de var ofta livrädda på henne för att de saknade den här psykologiska känslan att umgås med barn, vilket Ellen Key hade, och barnen älskade Ellen Key. Anna Whitlock hade också svårt att hantera lärarinnor eller andra personer i sin omgivning som hon inte tyckte höll måttet. Alltså om människor hade, var sjuka, hade problem, var svagpresterande, så kunde Anna inte hantera det. Men i den kvinnliga rösträttsrörelsen så kom Anna att bli den stora medlaren. Och det kan möjligen förklaras dels kanske en grad av personlig mognad, men i rösträttsrörelsen så handlade det om att det var starka, högpresterande kvinnor som var oense i intellektuella frågor eller politiska avvägningar. Och att hantera högpresterande människor, att förstå intellektuella problem, det kunde Anna Whitlock också. Då blev hon, där slapp hon umgås med människor som inte var så smarta. Då kunde hon hantera situationen med briljans. Så nu är vi på den kvinnliga rösträttsrörelsen och hur Anna Whitlock kom att spela en roll där. Bara en kort tillbakablick. Fredrik Borg, liberal riksdagsman från Helsingborg och chefredaktör och ägare till Öresundsposten, motionerade 1884 i riksdagen om att införa kvinnlig rösträtt. Den föll i andra kammaren och den enormt stor majoritet mot. Alltså man skulle inte då ha trott att det skulle tagit nästan 50 år eller 40 år innan vi fick rösträtt, med tanke på att det var hyggligt jämnt i andra kammaren, men i första kammaren så avslogs den utan votering. Den enda som talade för i första kammaren var André Oscar Wallenberg, alltså Wallenberg-dynastins grundare, som var gift med Anna von Sydow som var en rösträttskvinna. Så sen hände ingenting i rösträttsfrågan efter det nedlaget 1884 fram till 1899, då Fredrika Bremerförbundet under sin då väl vice ordförande Agda Montelius, en ledande filantrop och kvinnosakskvinna i Stockholm, uppvaktade regeringen med krav på rösträtt. Det var ett försiktigt krav, så det var förslag på rösträtt för myndiga kvinnor, inte gifta kvinnor som då stod under makens förmynderskap. Skulle gifta kvinnor få rösträtt, ja då skulle man vara tvungen att ändra äktenskapsbalken, och det tyckte de var lite för radikalt krav. Så bara de ogifta och kvinnor och änkor som hade uppnått myndighetsåldern krävde de. Det hände alltså ingenting med den uppvaktningen. Men då det tog fart, det var våren 1902 som kom att kallas för kvinnornas rösträttsvår i Stockholm. Anledningen var att den 12 mars så la regeringen Fredrik von Otter, det är han till vänster, en proposition som avsåg att lösa rösträttsfrågan. Det handlade ju både om rösträtt för, allmän rösträtt för män, och det handlade om kvinnlig rösträtt. Och han, det geniala greppet, som egentligen inte Fredrik von Otter, han var sjöofficer och han fattade ingenting om valsystem, utan det var justitieministern Hjalmar Hammarskjöld som var den briljanta hjärnan bakom detta. Han blev ju sen känd under första världskriget som statsminister som åstadkom en hungersnöd och kallades för Hungerskjöld, far till Dag Hammarskjöld. Förslaget 1902, det var att man skulle ge gifta män dubbel rösträtt. Då hade man därmed infört rösträtt för åtminstone gifta kvinnor, nämligen att deras män fick två röster. Och detta ledde då till en oerhört upprörda känslor i kvinnorörelsen och säkert också bland många upplysta män. Och Carl Lindhagen, som då var liberal riksdagsledamot, han blev sen socialdemokrat och sen blev han vänstersocialist och sen blev han socialdemokrat igen, men då liberal. Han motionerade i riksdagen 1902 om att man skulle bygga det på allt väsentligt på Fredrika Bremerförbundets förslag. Och då startades det många möten i Stockholm i tre fronter, kan man säga. Dels gruppen kring Fredrika Bremer startade möten för att försöka organisera en typ av rösträttsorganisation. Fackligt organiserade socialdemokratiska kvinnor ordnade möten på Folkets hus. Och sen fanns det en grupp kulturradikaler, både liberaler och socialdemokrater, som också ordnade möten. Men till sist så bildade man en gemensam beredningskommitté och samlades den 4 juni på Nalen, på restaurang National. Och där bestämde man sig för att bilda Föreningen för kvinnans politiska rösträtt i Stockholm, alltså den 4 juni 1902, den första rösträttsföreningen. Och där vann den radikala linjen, nämligen både gifta och ogifta kvinnor som skulle ha rösträtt på samma villkor som män, dock inte allmän rösträtt, utan eftersom inte alla män hade rösträtt så kunde man inte kräva att alla kvinnor skulle ha rösträtt, utan
kvinnorna skulle behandlas på samma sätt som männen, även om naturligtvis många av de församlade ville ha allmän rösträtt både för kvinnor och män. Och så bestämde man att bara kvinnor skulle få vara med i rösträttsrörelsen, och det var Anna Whitlock som drev detta, precis som tre år senare i Svenska hemkonsumentkooperativet. Inte för att Anna Whitlock tyckte illa om män, utan tvärtom, hon tyckte mycket bra om män, alltså som intellektuella företeelser, och insåg att männen genom sin bättre möjlighet till utbildning och positioner i samhället skulle ha mycket bättre chans att hävda sin gemensam förening, och då skulle kvinnorna, då skulle de ta makten, de skulle bli valda till de viktiga uppdragen därför att de hade bättre förutsättningar att driva politiska krav med tanke på sin bakgrund. Hon ville visa att kvinnor själva kunde driva sin sak. Sen skulle man samarbeta med männen, men kvinnorna behövde bygga en egen organisation för att visa att man verkligen hade en sån mognad så att man skulle kunna axla medborgaransvaret. Tre exempel på kvinnor som var med här i den här Stockholms rösträttsföreningen var Emilia Bromé, en viktig person i Centralförbundet socialt arbete, hade också varit lärare på Whitlockska samskolan, och hon var den satt ordförande på mötet på Nalen, och hon sen blev aktiv i ledningen för Stockholmsföreningen. Anna Lindhagen, som kommer att behandla sin föreläsning lite senare här, Stockholms läns museum, med socialdemokrat, statsfullmäktig så småningom, grundare av initiativtagare till Skönhetsrådet i Stockholm, till koloniträdgårdsrörelse och så vidare. Och sen Ann-Margret Holmgren, som hade bott i Uppsala men som änka flyttat till Stockholm och var en stor organisatör och reste runt i Sverige och startade rösträttsgrupper. Under 1902 så bildades det, tror jag, 6 eller 8 andra rösträttsföreningar runt om i Sverige, den andra i Göteborg. Och Anna Whitlock kom då att ta initiativ till att man skulle samla alla de här rösträttsföreningarna runt om i Sverige till en kongress i Stockholm den 26-27 mars 1903. Och då bildade man Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt, LKPR, där Anna Whitlock blev ordförande. Just den här bilden ska jag förklara, som jag just fick en fråga häromdagen av riksdagen. De undrade, Birgittadagen, när blev den rösträttsdag? Och det är rätt så, det är senare i slutskedet 1916 så bestämdes för LKPR för att göra Birgittas namnsdag den 7 oktober efter kvinnornas skyddshelgon, den heliga Birgitta, till rösträttsdag. Så att jag vet att många kommer att uppmärksamma den, och det kanske då kan bli en stående dag att fira kvinnorätt i Sverige den 7 oktober, men den har hävd sedan 1916. Anna Whitlock blev nu ordförande i LKPR. Hon var strategen, såg till att man fattade kloka beslut, undvek att fatta dåliga beslut, att man inte splittrade sig i massa andra frågor där man var oense, till exempel försvarsfrågan eller synen på prostitution eller vad det nu kunde vara, utan man skulle enbart driva frågan om rösträtt och valbarhet och att gifta kvinnor skulle bli myndiga, därför att det hängde ju samman med gifta kvinnors rösträtt. Hon avgick som rösträttsledare 1909 därför att hon hade då behov av att skaffa sig en ny skolbyggnad, därför att hennes skola hade släpat efter konkurrensen. Sen så blev det kris i rösträttsrörelsen på våren 1911, så hoppade hon in igen och var ordförande till 1914. Den kvinnliga rösträttsrörelsen var enormt omfattande, bildade föreningar runt om över hela Sverige och kom att bli det första forumet där kvinnor kunde uppträda offentligt, hålla anföranden, dela ut flygblad eller göra vad det nu kunde vara. Ge ut skrifter och tidningar liksom i stor utsträckning i hela landet, och det var naturligtvis väckt upp sig, och många män irriterade sig på detta, och här är en skämttidning av Edvard Forsström som tänker sig att det var efter att Selma Lagerlöf hade blivit invald i Svenska Akademin, och Selma sitter här på kort ändan, att det sist skulle bara akademin bara bestå av kvinnor utom den här förskräckte mannen där på högersidan, Erik Axel Karlfeldt, akademins ständige sekreterare. Till vänster om honom sitter alltså Anna Whitlock, och snett över med den spetsiga näsan sitter Ellen Key. Man kan säga att Svenska Akademin såg länge till att denna oro var helt obefogad. Alltså, kvinnodominansen i Svenska Akademin kom inte direkt efter 1910 utan något senare. Ett annat exempel, 1910, rösträttsspel. De var mycket kreativa att göra olika former av aktiviteter, och ett var sådana här tärningsspel. Carl Lindhagen känner ni igen i fotot längst ner till vänster. Signe Bergman är kvinnan i mitten ner till vid
nummer 47. Hon efterträdde Anna Whitlock 1914 som rösträttsordförande fram till 1917 tror jag. Eller 1918 möjligen. Karl Staaff, den liberala statsministern längst ner till höger. Jag vet inte riktigt, jag tror att det är en utrikisk rösträttsledare hon som finns på 97. Man gjorde två stora namninsamlingar. 1907, 142 000 namn. 1913, 351 000, 454. Och så många exakt är det i den där högen som är. Elin Wägner som var aktiv i rösträttsrörelsen står och räknar. Ja, att Anna Whitlock fick återinträda efter 1911. Det berodde på att då var en stor internationell rösträttskongress. Selma Lagerlöf talade, det kom folk från alla delar av världen, stor uppslutning. Lydia Wahlström, som var den enda som inte var liberal av de kvinnliga rösträttsledarna, var ordförande. Och det fanns ett missnöje och oro för hennes konservativa inställning. Hon var ju för rösträtt, men hon var konservativ. Framförallt i Norge, eftersom Lydia Wahlström hade uttalat sig, tyckte norskorna mycket fraktfullt om Norge då det var unionskrisen mellan Sverige och Norge. Så att de hotade att inte komma om Lydia Wahlström kom. Sen var det också så att Lydia då hade klara hälsoproblem. Så det var en kombination av politiska spänningar och att hon hade hälsoproblem som gjorde att hon inte kunde presidera på den här rösträttskongressen. Och då var då Anna fick rycka in för andra gången. En mycket vanligt förekommande bild, och jag ska avrunda här nu, det är den här bilden. Alltså om man tittar på bilder på den kvinnliga rösträttsrörelsen så är det här en av de vanligaste. Och den förekommer i min bok. Och då jag var färdig med boken och skulle skriva bildtext, då fattade jag var bilden var tagen. Och den är mycket speciell. Jag kunde då bestämt säga var den är tagen, nämligen biblioteket i Whitlockska samskolan som invigdes hösten 1913. Men biblioteket kan inte varit färdigt före 1914. Och då är det intressant för att här sitter då Anna Whitlock i en ordförandeposition och hon kan inte ha varit ordförande då den här bilden togs. Och till den två steg till höger sitter Lydia Wahlström som inte tillhörde ledningen för LKPR då. Till höger om Lydia sitter Kerstin Hesselgren tror jag. Hon var aldrig med som aktiv i kvinnliga rösträttsrörelsen. Till vänster om Anna står Elin Wägner, det stämmer hon var med. Och till vänster sitter Signe Bergman, till vänster om Anna också med. Men sammansättningen av de här kvinnorna och Anna Whitlock ordförandepositionen gör att det knappast kan vara ledningen för Landsföreningen kvinnans politiska rösträtt. Men det är ju rösträttskvinnor som sitter här och då förstod jag vad det var. Hösten 1914 och våren 1915 då låg nämligen rösträttskampen nere på grund av att det var världskrig och det var politiskt omöjligt att driva kontroversiella grundlagsfrågor. Då kom istället kvinnorna, den här gruppen av kvinnor, att inom sig bilda en grupp för att ta initiativ till kvinnornas fredssöndag 1915. Och i den gruppen var Anna Whitlock ordförande. Och där kom då Emilia Bromé in igen, till exempel Lydia Wahlström och flera andra. Och det fanns en frälsningssoldat också. Det finns ju en sån på bilden som stående till höger. Och de skulle ordna en gemensam nordisk dag på en söndag i mars tror jag det var. Men då kallade drottning Victoria upp, inte någon av dem, utan Agda Montelius som var hon var liberal men inte lika radikal som de här kvinnorna på bilden och sa till Agda Montelius att ni måste avstyra det här spektaklet för Tyskland har inte vunnit än och jag är ju tyska. Så att de kände sig tvungna kvinnor att ställa in det och så gjorde man en svensk manifestation i juni utan att fråga drottning Victoria. Men samma dag så talade hon för studenter i Tyskland under kriget och sa att hon höll på Tyskland i kriget. Så att hon lyckades stoppa den stora nordiska manifestationen, men det blev ändå en manifestation. Men den här bilden är alltså rösträttskvinnor, helt säkert, men inte på ett rösträttsmöte utan på ett fredsmöte. Sent 1914 eller våren 1915 är min bedömning. Annars var den här rösträttsrörelsen mycket försiktig i sina yttre åthävor. Kvinnorna var alltid mycket formellt strikt och klädda, gjorde aldrig någonting uppseendeväckande. De blev irriterade på Elin Wägner när hon gav ut Pennskaft eftersom det var en roman i rösträttsmiljö som synbarligen tog ställning för kärlek utan äktenskapet. Det tyckte man inte om, man kunde vara för det, men rösträttsrörelsen som organisation skulle aldrig förknippas med någonting som var kontroversiellt i andra avseenden än kampen för rösträtt. Därför avstod man också från gatudemonstrationer. Men då var det så att i Göteborg, Frigga Karlberg, liberal,
vänsterliberal verkligen, ledde den Göteborgsföreningen under hela sin tid, och hon tyckte om att bråka. Hon skrev teaterpjäser med rösträttstema, hon stormade in på högermöten och agiterade, och hon ordnade den enda gatudemonstrationen som den kvinnliga rösträttsrörelsen gjorde. Det är Lydia som står här i mörk dräkt näst längst till vänster av kvinnorna i tåget, och det är den 2 juni 1918. Då har alltså riksdagen avslagit regeringen Nils Edéns rösträttsproposition. De biföll den sen, då de kom igen sen på hösten 1918, då tre europeiska kejsardömen hade fallit och den svenska kungahuset hade packat väskorna för att fly landet. Så de tryckte på högern att gå med på rösträttsreform på hösten, men på våren avslog de den. Och där var en gatudemonstration, Frigga Karlberg talade, och de hade bilder på tre kvinnor som saknade rösträtt som symbol. En var en bild på en kvinna som var intagen på sinnessjukhus, som man sa då. En bild på, eller en man intagen på sinnessjukhus, för då hade man inte rösträtt. Så man hade en bild på en man som satt i fängelse, då hade man inte rösträtt. Och så hade man en bild på Selma Lagerlöf som inte hade rösträtt. Sen kom då, som jag sa, frågan att lösas politiskt. I december 1918 då fattade riksdagen de beslut som gjorde att vi från våren 1919 kunde ha fullt demokratiska kommunalval och landstingsval, och i september 1921 kunde ha fullt demokratiska riksdagsval, och i januari 22 så kunde de kvinnliga riksdagsmännen ta plats i riksdagen. Den sista bilden visar den byggnad där Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt hade sitt huvudkontor under huvuddelen av tiden. Byggnaden finns kvar. Det är alltså Lästmakargatan som försvinner till höger i bild ner mot Stureplan, och det är Norrlandsgatan som går då vänster till höger, och det är det hörnhuset här där de fanns. Där fanns också Centralförbundet för socialt arbete, där fanns Svenska fattigvårdsförbundet, där fanns föregångarna till Sveriges kommuner och regioner, alltså Svenska stadsförbund och Svenska landskommunernas förbund. Så det var under de första decennierna på 1800-talet så var detta det starka reformcentret i Sverige, där väldigt mycket av politiska reformer utarbetades, både socialpolitik, kommunalpolitik och kvinnorätt. Och allra sist, nästa torsdag den 16 september så är det 100-årsdagen av riksdagsvalet i Stockholm. Då kommer samfundet Sankt Erik att avtäcka en skylt till minne av vad som har ägt rum i rösträttsrörelsen. Det var jag som föreslog samfundet att göra detta, och jag kommer att säga några ord där. Så att om ni har tid över klockan 16 den 16 så ska ni ställa er i den här gatukorsningen, så får ni vara med om en historisk händelse till 100-årsminnet av den första dagen med kvinnlig rösträtt i Stockholms stad. Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket Anders Jonsson för en väldigt innehållsrik och spännande föreläsning, och väldigt roligt att det finns så många bilder med också. Jag heter Lenita Gärde och jag ska moderera era frågor, så vi vill jättegärna att ni ställer frågor i chatten. Jag ser att det har kommit in några frågor. Och tanken är ju nu att vi kan fortsätta fram till klockan 19. Är det så att det inte kommer in så många frågor så slutar vi förstås lite tidigare. Jag tänkte börja med några inledande frågor. Lite grann som du var inne på här tidigare. Att Sverige var sist egentligen ut att ha kvinnlig rösträtt. Du kom ju in på det lite grann, men du kanske kan berätta lite mer kring det. Vi var sist i Norden, England samma år som vi i USA, ja, England och USA och så här, kom ungefär samtidigt som vi, sen Frankrike och Sydeuropa senare. Finland var först, alltså att Finland och Norge var de två första nordiska länderna är enkelt att förklara. Det var ett led i deras länders nationella frigörelsekamp. I Finland, och det belyser jag i min bok Anna Wittlock, eftersom hon hade ju kopplingar till Finland, hon hade, älskade också Norge så att hon hade kopplingar dit, men där var det så att det var en russifiering, alltså att Ryssland ökade sitt makt över det finska storfurstendömet i slutet av 1800-talet, och då insåg finländarna att man behövde också stärka kvinnornas ställning. Man kunde inte kämpa mot Ryssland med bara halva Finlands befolkning, utan man var tidigare på att låta kvinnor få del av högre utbildning i Finland. Man var tidigt på att liksom ge dem rättigheter, och man tyckte det var viktigt att få med dem i kampen för Finlands självständighet genom att också säga att de skulle få rösträtt.
Man kan notera också att den finländska högern var inte alls motståndare till kvinnoröst, utan för de insåg att kvinnor var mer benägna att rösta högre ut än män. Så var det också i Sverige, men den svenska högern, de var så storsinta så de av rent ideella skäl så avstod de från den taktiska vinst de skulle ha gjort genom att kvinnor röstade. De var av rent kvinnomotstånd, inte av något särintresse. I Norge samma sak. Norge var i alla avseenden betydligt radikalare än Sverige, särskilt unionskampen. Och den kvinnorösträttsrörelsen startade tidigare i Norge, så det är inte så underligt. Danmark kom också för oss, de kom 1915. Jag har inte riktigt klart för mig vad detta berodde på. Man genomgick en nationell kris i samband med att de förlorade stora delar av sitt landområde i Schleswig-Holstein till Tyskland. Men jag vet inte riktigt. Det kan också vara så att skillnaden mellan 1915 och 1921 inte så stor som det ser ut. Det vill säga, Danmark hann med att göra reformerna alldeles före första världskriget. Och som jag sa, under första världskriget så låg debatten nere. Och sen så fick vi den beslutet 1918 alltså i slutet, så det kan ha varit så att vi var ungefär samtida med, om man bortser från att det råkade hamna ett världskrig emellan, men jag har aldrig lyckats riktigt förstå hur Danmark slank med så mycket tidigare än Sverige. Nej. En annan fråga då, du har ju skrivit väldigt många böcker har jag förstått, och du har också skrivit flera biografier. Jag tänker just nu när du har skrivit en biografi också om en kvinna. Ser du någon skillnad i liksom källmaterialet eller liksom forskningen kring? Ja, det här var väl min, just det, det här var min sjunde eller åttonde biografi. Nu har jag börjat på min tionde, jag har inte med en man däremellan, nämligen Kerstin Hesselgren, en av de första kvinnliga riksdagsledamöterna. Det som jag framförallt tycker skiljer vanligtvis biografier om män och kvinnor, lite grann beror på att de har varit verksamma inom lite olika fält kanske, men kvinnobiografier tenderar att bli mycket mer personliga. Jag skriver lite grann om det, Anna Whitlock, att jag fick frågan om det jag skrev om henne av flera personer, eftersom hon inte gifte sig, om jag trodde hon var lesbisk. Jag har också skrivit om Karl Staaff som också förblev ogift, men ingen har frågat mig om jag trodde att han var bög. Alltså att det finns en tendens att böcker om framträdande kvinnor kommer att handla väldigt mycket om deras kärleksliv eller brist på kärleksliv. Och det är inget fel att skriva sådana böcker, men varför ska man syssla så mycket med kärlekslivet om man skriver om kvinnor, men yrkeslivet om man skriver om män? Så jag försöker behandla dem ungefär lika. Jag går inte in så mycket på det, men det är klart att det finns ofta det kan finnas mer av sånt källmaterial i kvinnor, att de har skrivit mera brev och har bevarat flera brev. Anna Whitlock lät bränna alla sina brev, men det finns mera brev bevarade där de skriver om känslor och kärlek och icke-kärlek och sånt. Så det kan vara en skillnad, men jag tycker att mitt intresse är att skriva professionella, alltså biografier om människor som är om deras offentliga professionella liv, och sen att också när beskildra privatpersoner, men jag brukar lite grann stanna utanför sovrummet oavsett om jag skriver om män eller kvinnor. Okej, okay, ja. Jag tänkte en annan fråga då gällande om Anna Whitlock skulle göra en framtidsresa, att hon skulle komma och besöka oss här 2021. Vad tror du hon skulle tycka om jämställdheten här i Sverige? Och även, vad tror du hon skulle tycka om skolsystemet? I skolsystemet skulle hon känna igen sig. Alltså, om man skulle ta en traditionell företrädare för det allmänna skolsystemet, säg 1890 eller 1893 då Anna startade sin samskola med Anna Whitlock, så skulle Anna Whitlock definitivt känna igen dagens skolväsende mycket mera än den som då företrädde den traditionella synen på skolan på 1890-talet. Och det var väl själva en orsak till att de gamla mycket radikala samskolorna och flickskolorna försvann. Det var att de blev allt mer lika. Inte att de förändrades, men att allmänna skolväsendet förändrades. Sen tror jag att hon skulle nog kanske vara lite oroad över att sjunkande kunskapsnivåer i vissa avseenden. Men att den breda synen på skolan som bildning, läsa samman olika ämnen och sånt hade hon. Vad gäller kvinnosaken så var det så att Anna Whitlock sa att jag är ingen feminist, hon vill inte ens kalla sig kvinnosakskvinna. Hon tyckte att det var självklart att män och kvinnor skulle ha samma rättigheter, men hon var nog präglad av synen att det var, hon ifrågasatte i alla fall inte den rådande normen att det var kvinnor som hade ansvar för
för hem och barn. Alltså de kvinnor som ville göra en yrkeskarriär skulle få göra detta på samma villkor som män. Men hon trodde nog att de flesta kvinnor skulle att välja att vara ansvarig för hem och barn och ta huvudansvar för detta och inte att männen skulle göra det. Jag tror hon skulle uppskatta att se män dra barnvagn. Hon skulle bli förvånad över detta, men hon skulle nog ha burit detta med fattning. Mm. Då tänker jag att vi tittar lite grann på chatten här då. Det är en person som undrar angående Carl Lindhagen. Hade inte Anna Lindhagen redan startat diskussionen om kvinnlig rösträtt före Carl 1902? Hon var säkert med, så det fanns ju en debatt, men Carl Lindhagen var viktig för att han var den andra i riksdagen, alltså Fredrik var den första. Det jag sa att ingenting hände, så var det alltså ingenting som hände i riksdagen eller av tunga politiska initiativ mellan 1884-1889. Men vi hade ju då på 1890-talet den allmänna rösträtt, Sveriges allmänna rösträttsrörelse som handlade om manlig rösträtt. Och där fanns det ju också en kvinna som blev, man hade två folkriksdagar som man förrättade val till. En kvinna blev vald till en av dem, Emil Rateau, liberal. Hon drev frågan om kvinnlig rösträtt där. Ellen Key kandiderade till en folkriksdag. Men det blev ju aldrig ett officiellt krav. Den första som höll, första svenska person som höll föredrag om kvinnlig rösträtt var Emil Rateau. Och den första i Sverige, det var Anna Bugge från Norge. Så att det förekom enskilda och även Anna Lindhagen och andra. Men det blev aldrig någon fråga på allvar. Det var enstaka inlägg som gjordes. Men det var ingen organisation, inga tunga politiska inlägg som drev detta före 1899. Fredrika Benförbundet, ett initiativ, men 1902 kom det igång på allvar. Mm. Ja, sen är det en som kommenterar här att fina bilder. Hur har du gjort research inför skrivandet? Ja, hon letar alltså bränna alla sina brev. Men det finns två, utom två. Som jag sa, hon hade en fosterdotter, Helga. Helga har barnbarn i livet och de har jag pratat med, träffat, och där finns det mycket, mycket sporadiskt källmaterial. Men bland annat två brev från konstnären Carl Larsson. Det är lite lustigt att Anna sparade just de två breven. Hon känner massor med berömda personer. Hon kunde ha sparat brev av Hjalmar Branting eller Carl Staaff, men två av Carl Larsson, väldigt festliga brev. Också utspridda i tiden. Så att de betyder, ja, deras vänskap var nära och långvarigt, trots att Carl Larsson med tiden blev mot kvinnlig rösträtt. Sen kom det en biografi ett år efter hennes, Anna Wiklocks död, skriven av Sigrid Björklund, som var nära vän och lärare på skolan. Men sen en viktig källa har varit att jag har gått igenom alla omnämnarna av Wiklock i Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet, eftersom deras arkiv är digitala. Så där finns det mycket. På stadsarkivet så finns Samskolans arkiv, så det är välbelagt. Flickskolan finns det då bara ett dokument, som jag sa, den här protokollsboken från diskussionsklubben. Och sen är hon ju omnämnd i böcker om svenska hem, i böcker om rösträttsrörelsen, i biografier och andra personer. Det fanns ju många kända elever, Inga Tidblad, Olle Adolfsson, Per-Anders Fogelström, Ria Wägner, för att nämna några. Så att på det sättet, och så har jag intervjuat barn, i något fall barnbarn till elever till henne, så att det har funnits väldigt mycket, men det allra mest personliga, så personliga brev finns inte. Mm. Ska vi se, sen var det någon som tackar för ett intressant föredrag, har läst din bok och har stor nytta av den också, skriver om rösträttskampen i Dalarna. Inget landskap har ännu varit föremål för en undersökning. Alla dina kvinnor besökte Dalarna som resetalare på dessa enormt krävande resor. Apropå Frigga Karlberg, hon såg till att Sylvia Pankhurst kom till Göteborg 1913, den enda suffragett som besökte Sverige. Just det är samma uttryck, att Frigga Karlberg var lite radikalare och tyckte inte om Anna Wiklock och de här försiktiga stockholmskorna. Frigga ville vara lite mer provokativ. Men roligt med Dalarna, jag finns bara vissa sporadiska inslag. Jag skrev en bok om någon elev som hade någon bakgrund i Dalarna. Och, ja, hon kände ju, ja, Carl Larsson, var Helga var uppe i Sundborn till exempel i Dalarna. Det finns en målning i boken av det. Så att, men det är bra, den fanns ju överallt, den här rösträttsrörelsen. Det finns säkert många delar av Sverige där detta inte är uppmärksammat. Där man inte har skrivit den lokala eller regionala historien. Så det är ju väldigt bra om man gör. Mm. Sen en annan kommentar här. Nykterhetsrörelsen gav stort stöd till rösträttsrörelsen. Många personligheter var detsamma, i alla fall på landsbygden. Hade rösträtten blivit fördröjd om inte de övriga folkrörelserna hade gått före?
Ja, alltså allmänt sett så betyder för nykterhetsrörelsen och väckelserörelsen som var de två äldsta folkrörelserna väldigt mycket för att föra demokratiseringskampen i Sverige framåt. De hade ju i sina organisationer kvinnlig rösträtt, alltså valbarhet till uppdrag inom de här rörelserna ofta. Och det påverkade arbetarrörelsen och påverkade liberala partiet därför att många hade den bakgrunden, så att de var väldigt viktiga i demokratiseringskampen. Det har jag skrivit om i andra sammanhang. Anna Wittblock var inte nykterist. Hon var väl ingen storkonsument, men hon var storkonsument vad gäller rökning definitivt, men hon var inte nykterist. Och hon, då det liberala partiet sprack på förbudsfrågan 1923, så gick hon med i det parti som inte ville ha alkoholförbud. Ska vi se. Med tanke på att du skrivit flera biografier, upplever du att det finns lika mycket källmaterial inlämnat och bevarat för kvinnor och män? Behöver du gräva mer och annorlunda när du skriver biografier om kvinnor? Det var vi inne på lite grann här tidigare. Men... Det varierar mycket, men mitt allmänna intryck utan att ha allt för stort underlag är väl då att det i den mån det finns riktigt omfattande verkligt privata brev bevarade, så är det nog oftare för kvinnor än män. Alltså, i varje fall så verkar ju de som skriver biografier, de stora uppfinnarna och företagsledarna och politikerna, inte har skrivit så mycket om starkt personliga eller mer på det känslomässiga planet. Annars är det alltså så att det oftast finns mycket mer bevarat om männen. Man har skrivit mer om dem och de har... Jag skriver mycket, de flesta böckerna jag skrivit handlar om näringslivshistoria, där man vet då att hustrur har varit väldigt viktiga i företag där bara mannen som har skildrats. Ett sånt där som uppmärksammas under senare tid är för att man får tag på nytt källmaterial i Lars Magnus Eriksson, alltså telefonsnillet, vars hustru Hilma hette hon väl. Man har hittat hennes dagbok, och så att där har man fått en klarare bild, och del privatkorrespondens mellan makarna, en klarare bild av hennes ställning. Men allmänt sett så finns det nog mycket mindre material om man tar en jämförbart betydelsefull man och kvinna, så i snitt så finns det mer bevarat om männen. Jag tänker också att ofta är det ju, jag tänker just med gällande arkitekter och så är det ju ofta, de signerar ju inte ritningarna, men de kanske ändå bidrar väldigt mycket. Också tror jag vanligare att kvinnor tidigt, i de mån de skrev i tidningar, skrev anonymt, vanligare än männen. Så vi har Anna Maria Lenngren till exempel, där ju forskningen har då hunnit rätt så bra, men där man ändå svävar i viss ovisshet vad hon exakt har skrivit i Stockholmsposten, därför att hon skrev aldrig under eget namn. Och det tror jag nog generellt sett är vanligt att om man vill skriva under eget namn, så är det vanligt att män gör det än kvinnor. Ska vi se, jag tror att det är sista frågan som jag har sett i alla fall, om ni inte skriver fler här nu. Hur tror du att Anna hann med allt? Var hon jämnt i farten? Ja, hon hade oerhört hög arbetskapacitet, det är riktigt. Och var väl hyggligt frisk också. Hon hade alltså hjälp hemma då, särskilt när hon flyttade till Villa Glittne, så hade hon ju en hushållerska. Men hon var ju också bra på att suga in sin vänkrets, att hjälpa till. Alltså då hon skulle göra trädgården, så kände man Anna Wittblock och hade gröna fingrar. Och då stod man där i trädgården och planterade blommor eller träd. Hon tillhör en verkligen högpresterande person och klagade inte heller förrän rätt hög ålder att hon inte hann med. Alltså hon var effektiv och höll ordning och reda på saker och ting. Men också väldigt duktig på att rekrytera folk. Alltså, det var utmärkande hennes liv. Hade hon en duktig elev, så såg hon till att eleven blev lärare åtminstone något år efter att hon lämnat ut skolan. Hade hon en duktig lärare, så gjorde hon henne till rösträttskvinna. Hade någon en mamma eller pappa, make eller maka som var duktig på något, då sög hon in den personen också, så att man kunde inte säga nej om Anna Wittblock frågade. Så att för att ta ett exempel som jag nu skriver om Kerstin Hesselgren då, som var lärarinna på Wittblockska samskolan, så sög hon in henne i Svenska Hem, eftersom Kerstin Hesselgren var skolkökslärarinna och kunde mat. Och Kerstins bror var läkare, Karl, och han blev skolläkare på Wittblockska samskolan. Så att det var hela tiden sådär att hon sög efter folk och man sa inte nej om hon ville att man skulle. Så det var väl också en viss avlastning för henne. Det har kommit in några frågor till här. Vilken adress var det exakt för skyltinvigningen? 16. Ja, alltså jag kan inte, det är ju korsningen Norrlandsgatan. Jag har inte skrivit upp numret här, men om man går Norrlandsgatan, det är ett kvarter ifrån Biblioteksgatan är det väl.
Och sen sista frågan tänker jag här, vad dog hon av för sjukdom? Ja, hon var sjuklig den sista åren. Nu kommer jag inte ihåg vad dödsattesten eller vad det var, men alltså typ hjärtat. Det var inte, alltså hon var gammal och eller var rätt trött. Hon var aktiv in i det sista, men var på, jag tror hon hade, möjligen hade hon diabetes eller någon kronisk sjukdom mot slutet, men det var ingen olycka, utan det var liksom en successiv försämring som tog fart de sista åren. Nu släcktes lampan här, så vi ska sluta. Ja, jag tänkte bara, jag vill tacka dig så jättemycket för en otroligt intressant föreläsning, och jätteroligt att vi har fått så många frågor kring Anna Whitlock. Så nu känner vi att vi har lärt oss mycket om rösträttsrörelsen, om skolan och sen också förstås om, vet vi lite mer om Anna Whitlock. Jag vill också passa på att göra lite reklam för nästa föreläsning. Det är alltså den 30 september och även det sänds på Facebook. Det är Susanne Lindhagen som kommer att just prata om Anna Lindhagen. Och Susanne Lindhagen är byggnadsantikvarie på stads, eller för detta byggnadsantikvarie på Stadsmuseet i Stockholm. Och Anna Lindhagen är ju, som ni också har hört här tidigare, en rösträttspionjär och också en av dem som bildade Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt. Och därmed så vill Stockholms läns museum tacka för ikväll. Hoppas att ni har haft det lika roligt som jag. Och jag önskar er en fin kväll och jag hoppas att vi syns eller hörs den 30 september. Hej då!